Vad har vi för spännande nyheter här i år? Ja, men på driven G430 och i den här formen Max-modellen. Vi forskar ju mycket på de här sämre träffarna. Att få ut så mycket som möjligt i dem. Få en hetare träffyta över hela facet. Oavsett hur snabbt man svingar egentligen. Ja, vi har ju satsat mycket krut på vår nya järnklubba också som är betydligt hetare. Den träffytan är mer sviktande och gör att bollen lyfter högre. Men den stora nyheten är baksidan på klubban. Så man, om man tittar riktigt nära kan man se att den ser lite sprucken ut på sina ställen. Och det är för att när man sätter den platta bakom så tar den ner springeffekten. Gör vi det i olika 7 olika zoner här så är det mer individuellt anpassat. Vilket gör att bollen lyfter högre, landar mjukare och går längre. Vi har ju ett puttesortiment med en väldigt blandad portal av inserts eller icke-inserts och så vidare. Men framförallt så vill ju vi få fram vårt sätt att se på puttning. Vi vet att puttningen består i generellt sett av 3 olika strokes, det vill säga en båge som är antingen strong eller så är den lite svagare eller så är den helt rak, svingbågen. Det kan man mäta ut med en PQ Pro tillsammans och titta på det. Och bak på putten sen i shoppen så finns det ett klistermärke som man kan gå in och hämta ut den som man har provat fram.